Tjena folket, Joel här. Nu sitter jag på färjan här. Ja, nu ska jag åka till Ryarskogen. Kolla in våren där. Och se om vitsipporna har kommit upp. Det ska bli kul att kolla in våren i Ryarskogen. Så det kommer bli jättespännande. Ja. Så det ska jag göra. Så nu sitter jag här på färjan som avgår snart 10:12. Ja, det får det så gott. Ja, det får det så gott. Hej då.